Välkommen till min video, jag heter Linnade. Här tänker jag visa lite runt lite. Men jag måste skynda mig för jag skulle till bio då. Men jag lovar att skriva en kommentar här. Här är min storasyster och sitter i sängen. Men jag måste skynda mig. Här är min bror som... Här, jag tänker bara visa upp. Men här. Ser du så här? Här ser du till min storasrum. Och här sitter vi med myllan och skrivbordet och sånt. Här är min storbrorsar, David, men jag hade tänkt att visa det. Men tack för att ni kollade på denna videon. Likea, gör allting. Jag kommer älska er, skriva en kommentar. Men jag ska till bio, jag lovar att skriva det. Men hej då, tumme upp, allting. Plus min bästa kompis också har video, så glöm inte att tumma upp henne också. Så är ni bäst i världen. Hej då!